Då ska vi ta och räkna det här med hjälp av digitalt verktyg. Jag använder mig av min räknare, så jag trycker parentes här. Och så skriver jag 30 upphöjt till 1 delat med 3. Nu måste jag trycka pil höger för att komma ner. Och så sen så sätter jag plus 40 upphöjt till 3 delat med 4. Trycker pil höger för att komma ner, parentesen. Och så ska det här upphöjas till, så trycker jag den där knappen. Och minus, då använder jag det här tecknet och inte räknesättet. Alltså räkneoperationen, subtraktion, utan jag skriver den här knappen som betyder negativa tal. Och så 1 delat med 2. Så där. Så trycker jag exe på den och då får jag den till ungefär 0,2293. Nu har jag 4 gällande siffror. Så 1, 2, 3, 4. Titta på den femte som en 3. Och sen också den sjätte som en 9. Som säger att 9 här då, sista siffran, ska höjas uppåt till en 4. Så där. Då har vi 5 gällande siffror där.